Att gå från att vara en helt vanlig kille till att bli kronprinsessans pojkvän, ja, det skulle kunna få vem som helst ur balans. Men Daniel Westling verkar klara det här riktigt bra, trots att han har mött en del motstånd från både kungen och svenska folket. Men hur var det hela egentligen började? Idag har vi tagit oss till Daniels hemstad Ockelbo i Gästrikland för att ta reda på mer om honom. Välkomna hit! Och välkommen också Expressens hovreporter Johan T. Lindvall. Tack. Det var du som en gång avslöjade att det var Daniel som var kronprinsessans pojkvän. Vad var det första du tänkte på när du fick reda på att de var ett par? Omöjlighet. Det här kan absolut inte stämma. Det var så otroligt konstigt att hon skulle dejta en vanlig kille från ett litet samhälle som Ockelbo, som dessutom var hennes gymtränare. Men jag förstod efter ett tag att det här stämde och att hon letade efter en trygghet. Och hon letade efter en kille som kunde ge henne den här tryggheten, och den fanns här i Ockelbo. Det visade sig senare att de hade varit här lång tid innan de blev tillsammans och umgåtts i allra största hemlighet. Hela Ockelbo visste om att de var ett par, men resten av Sverige visste inte det. Och de höll den här som en hemlighet i Ockelbo. Så det är väldigt, väldigt fascinerande. Se hur alla slöt upp bakom dem här. Och när vi avslöjade i maj 2002, så kan vi säga så här idag då i efterhand, att det var inte här från Ockelbo tipset kom, det kom från ett helt annat håll. Så här har man alltid varit lojala med Daniel och Victoria. Mm. Ja, vi ska gå tillbaka i tiden lite grann och titta på tiden runt Daniel Westlings födsel. Häng med! Olof Daniel Westling föddes den 15 september 1973. Han växte upp i den här villan i lilla Ockelbo med runt 6000 invånare, en bit utanför Gävle. Familjen bestod av pappa Olle som arbetade som socialchef i Sandviken, mamma Eva som jobbade inom posten och så systern Anna. Daniels barndom var trygg och han beskrivs som ett lugnt och snällt barn. När det var dags för Daniel att börja skolan så blev det här i Perslunda skolan, ett stenkast från Ockelbo centrum. Daniel uppfattades som en trevlig och ambitiös elev, men han gick ut högstadiet med medelmåttiga betyg. Bästa ämnet var idrott, och är det just idrotten som alltid har varit Daniels stora passion. Under uppväxtåren ägnade han praktiskt taget all sin fritid åt sport, och inte minst ishockey. Barndomshemmet ligger nära den lokala hockeyrinken, och Daniel har själv berättat att han som liten praktiskt taget levde på rinken. Några år efter att Daniel slutat gymnasiet tog han steget och flyttade till Stockholm. Och det var då, i början på 2000-talet, som Daniel Westling drog igång sitt första framgångsrika gym. Där han ju sen kom att lära känna kronprinsessan. Men det var på gymmet i Ockelbo som Daniel en gång började. Styrkelyftaren Tussen Formgren har känt honom i 15 år. Här syns de tillsammans på en fest. Och hon minns första gången hon träffade Daniel. Mitt första intryck var väl att, ja, att han såg väldigt bra ut och ja, prydlig gosse för att komma ner på träningen så där. Prydlig gosse med snygga kläder och välkammad. Daniel är än idag medlem på gymmet i Ockelbo och han är mycket välkommen gäst. Han är ju en väldigt lättsam och trevlig person, glad och sån där artig kille. Så när man tycker ja, det är trivsamt att umgås med honom. Men alltid när man träffar honom, han kommer alltid fram och hälsar och pratar och frågar hur läget och sådär. Väldigt lättsamt och naturligt. Det har gått många år sedan Daniel Westling lämnade sin hemort. Men han har inte klippt banden med Ockelbo. Tvärtom. Genom åren har han ofta återvänt hit med sin Victoria. Och i Ockelbo har det annars så påpassade paret kunnat omgås ostörda. Ja, här i Ockelbo så tror jag att det var som så att människor har låter dem vara i fred. När börjar ryktena gå om att de var ett par och så ja, men folk ville egentligen låta dem komma hit och få en fristad. Daniel har själv talat om en särskild anda som finns bland människorna i Ockelbo. Och kanske är det tack vare den som han och Victoria trivs så bra här. De har antagligen fått vara i fred på ett sätt som de inte skulle ha fått vara någon annanstans. Och ändå kunna, ja, möjligen gå ut på byn och ta promenader och sådär. Ja, det måste ju kännas väldigt skönt att komma hit. Jag menar, gå på stan i Stockholm, då får de ju aldrig vara i fred. Men här är det ju ingen som bryr sig. De hejar på alla och så. Så att det är nog ganska behagligt att komma hit. Magnus Jonsson, du är kommunalråd här i Ockelbo kommun.
Det verkar ju som att kronprinsessan och Daniel trivs väldigt bra här i Ockelbo. Varför tror du att de gör det? Ja, alltså, jag tror att det beror på flera olika saker. Dels så tror jag liksom att Daniel har ju sin uppväxtkommun här och liksom känner sig trygg och harmonisk här. Och hans föräldrar Olle och Eva bor ju här. Och sen tror jag också att vi som Ockelbobor har under hela den här resan sedan 8 år tillbaka liksom låtit Daniel och kronprinsessan Victoria fått vara i fred. Och det handlar liksom inte om att man, alltså det handlar väl mer om att man har visat respekt för familjen och för kronprinsessan att när de har varit här och hälsat på i våran kommun. Sen visar det sig också att oavsett i vilka officiella sammanhang det är så känner vi oss otroligt stolta som Ockelbobor och framförallt utifrån att kronprinsessan berättar många gånger om att liksom Ockelbo betyder ett speciellt ställe för henne och framförallt om det här att ha möjligheten att ladda batterierna. Så att det handlar om respekt, ömsesidig respekt. Mm. Men det här med att en Ockelbo son gifte sig med kronprinsessan, är det det största som har hänt orten? Ja, alltså det är stort på ett sätt. Det är att Ockelbo och naturligtvis Daniel med sin familj skrivs in i de svenska historieböckerna för all framtid. Så är det. Sen är det alltid svårt liksom att prata om det här med bröllopet och med Daniel och sådana saker. För det finns ju liksom inget facit kring det. Och naturligtvis så utifrån den enorma massmedia som är med intervjuer, det som skrivs i tidningarna och sägs på tvn. Så för samhället Ockelbo så kommer det naturligtvis att betyda en hel del i framtiden. Ja, kan du ge något exempel på vad du tror att det kan vara? Nej, men alltså jag tror det handlar mer om att just att, nu är det väl ingen tävling så mellan oss i kommunerna utav de 290 kommunerna som finns i landet. Men alltså jag tror att det som är det viktigaste för oss här i Ockelbo är att vi har ju den unika möjligheten nu att liksom försöka skapa den bilden av vårt samhälle. Alltså möjligheternas kommun och visa upp med stolthet vad vi står för, vilken liksom ideologi vi har när det gäller liksom vård, skola och omsorg. Och försöka liksom få till att, jag menar, vi är ju ändå en glesbygdskommun, en liten kommun med 6000 invånare. Att försöka få människor att eventuellt tänka sig att kunna flytta till våran kommun. Så att det blir liksom en liten en magnet, en positiv magnet för kommunens utveckling. Mm. Alltså sen hänger man inte upp alltså utvecklingsfrågor på ett prinsessbröllop, så är det inte. Men alltså det är det betyder en hel del för vårt samhälle. Mm. Du själv har ju en personlig relation till Daniel Westling. Du gick ett år över honom i grundskolan. Kan du berätta vad du minns av honom från den tiden? Alltså vi har ju följts åt i princip från årskurs 1 till upp till 9. Och den bilden som jag har av Daniel som jag kommer väldigt starkt ihåg, liksom, det är liksom den här fokus liksom på idrotten och otroligt ödmjuk och social på alla sätt och en liten vinnarskalle där jag säger också. För när vi hade rasterna, när vi hade fotboll eller hockey eller basket vad det var, så kom jag ihåg att vi 72-er hade oftast kamper mot 73 när Daniel var en av dem. Så att det är en fokuserad person. Mm. Han beskrivs som artig och väluppfostrad. Håller du med om det? Det håller jag med om. Men? Ja, vad ska jag? Nej, men alltså, det är väl den bilden som vi som Ockelbobor också känner när vi träffar Daniel. Och jag menar, man kan ju tro liksom att jag skulle vilja påstå att vi som Ockelbobor, den Daniel som vi kommer ihåg sedan liten, är precis den Daniel som är här idag när han är i vår kommun och hälsar på. Alltså det är inga förändringar alls, utan det är precis lika social, ödmjuk och trevlig och ta sig tid att prata med folk. Och det är liksom inget storhetsvansinne eller sådana saker. Så att det är... Minns du något särskilt från skoltiden tillsammans med Daniel? Ja, inte det. Alltså, nu är det ju några år sedan. Nu låter det som att man är lass gammal, men så är det inte. Eller? Men det jag kommer ihåg är att vi hade liksom rasterna. Då var det full fokus på boll. Oavsett om det var utebandy eller fotboll, basket. Och ingen ville förlora. Mm. Tack Magnus Jonsson. Tack själv. Ja, det var så här det såg ut för 8 år sedan. Expressen var ju först med att avslöja nyheten att Victoria dejtade sin personliga tränare Daniel Westling. Och sen den dagen så blev ju inget sig likt för Daniel. Det var här på Birger i centrala Stockholm där Daniel Westling då bodde, som han i maj 2002 för första gången fick frågan om han var kronprinsessan Victorias pojkvän. Och den som ställde frågan, det var Expressens Johan T. Lindvall. Vi visste att han bodde här bakom mig i den här porten och
Vi var de enda som visste om att han var kronprinsessan Victorias hemliga pojkvän. Och när han kom hem från en golfrunda så mötte jag honom precis här utanför porten och frågade honom hur det kändes att vara tillsammans med kronprinsessan. Då svarade han redan då artigt att jag har inga kommentarer. Så gick han vidare till sin bil som var här borta, en liten röd Alfa Romeo, och åkte iväg för sin golfrunda. Han var nog lite tagen av att vi visste om att de var ett par. Och det här var 2002 i maj, nästan exakt 8 år sedan. Hur tycker du att han hanterade mötet med er? Han blev paff. Han hade nog inte räknat med att det här skulle komma ut så snabbt som det ändå gjorde. De hade träffats ganska kort tid när jag fick veta att de var ett par. Och dagen efter mötte jag kronprinsessan Victoria i Uppsala för en helt annan sak, en presskonferens om freds- och konfliktforskning. Och då så var det ett antal medier där och alla frågade om det verkligen stämde att hon dejtade sin personliga tränare. Och då sa hon och log att Daniel är mycket, mycket god vän till mig, mer vill jag inte säga i dagsläget. Men du visste? Jag visste. Och jag frågade även Victoria då, för bara ett halvår innan så hade vi träffats på en annan resa. Och då hade hon sagt att hon var singel och att jag hade min chans. Och då frågade henne nu, kvarstår fortfarande ditt frieri till mig? Att du fortfarande är singel? Och då sa Victoria, jag vill inte ljuga så jag kan inte svara på den frågan. Och då förstod alla att hon var tillsammans med Daniel Westling. Frågan är om Daniel Westling här och då förstod hur stort intresset skulle vara för honom i framtiden. Ja, Johan T. Lindvall, nu har det gått 8 år sedan du avslöjade den här nyheten. Vilka blev reaktionerna på att kronprinsessan och Daniel var ett par? Det blev ju omvälvande. Framförallt så var det i början väldigt negativa reaktioner. Victorias omgivning, hennes vänner och en del av svenska folket kunde inte acceptera att hon hade valt en man av folket. En gymtränare som dessutom kom från ett litet samhälle som Ockelbo. Det var inte deras ögon acceptabelt. Daniel hade tufft i början att komma in. Framförallt hos vännerna som tyckte att han klädde sig illa. Sa öknamn bakom hans rygg. Hånade honom bakom hans rygg. Och ett tag så var det här pratet så illa så att Victoria fick gå in och lugna sina vänner i sin omgivning och säga att det här är en man som jag vill leva med. Den som var svårast att övertyga var ju naturligtvis kungen. Han tog ju inte det här förhållandet på allvar överhuvudtaget de första 4 åren. Han trodde att det här skulle vara någonting som skulle gå över med tiden. Han trodde inte och han visste inte riktigt kungen vad Victoria menade med det här. För han var övertygad om att Daniel med sin bakgrund aldrig någonsin skulle kunna leva ett liv bredvid Sveriges blivande drottning. Mm. Men till slut så fick ju också kungen acceptera att det verkligen var Daniel som Victoria hade valt. Och då så inleddes en process där Daniel fick gå igenom en slags förvandling kan man säga. Mm. Kan du berätta om det? Ja, det var en ganska drastisk förvandling. Från att tidigare gått i militärbyxor och kepsar och kortbyxor så fick han nu lära sig hur man klär sig i de här sammanhangen. Alltid kostym. Nu när man ser honom på bilder är det alltid kostym och slips och vit skjorta. Det förekom ju aldrig tidigare. Jag tror inte ens att han hade en kostym till sin egen skolavslutning. Det var någon som sa berätta för mig någon gång här i Ockelbo. Men det är ju så. Men det är att han kom in i en helt ny värld och han tycker jag anpassat sig väldigt bra. Han har fått lära sig hur man konverserar vid finare middagar. Han fick bättre på sina språkkunskaper, tyska, engelska och framförallt etikettskurs och hur hela hovet och hela slottet fungerar och hela kungafamiljen. Det var sådana luckor som finns hos gemene man som inte är i den här världen. Så det var inte man kunde begära av Daniel Westling. Men som han lärde sig under en längre tid. Och nu sedan årsskiftet 2010 så har han också gått en längre utbildning i statsskick och hur regering och allting det fungerar. Inför att han ska vara så pass fullfjärdad som möjligt. För efter han har gift sig med kronprinsessan Victoria i juni, då är han prins av Sverige. Och då ska han finnas på hennes sida och representera Sverige. Och då ligger lika stort ansvar på Daniel Westling som på kronprinsessan Victoria att göra ett bra jobb. För då är det hans jobb på heltid, att vara prins av Sverige. Men nu tycker du att han har klarat av den här förändringen? Otroligt bra, otroligt bra. Alltså med tanke på de förutsättningar som fanns och så lite som han hade bagaget så har han klarat det här väldigt, väldigt bra. Otroligt bra måste jag säga. Ja, förvandlingen har ju varit tydlig när det gäller inte minst Daniel Westlings stil. Numera ser han ju ut som en prydligt klädd blivande prins, men det har ju inte riktigt alltid sett ut så. Han ser ut som en sån här foppakille. Vad heter en sån här ishockeypojke? Eller en fotbollspojke? Inget. Så här ser varenda normal svensk kille ut. I innerstaden, ute i förorten och ute på landet. Och ute i landsortsstäderna. Inget konstigt.
Från Tracker Caps till Kungliga slottet, det är en bit att gå. Men det är också ett ganska gott betyg på Daniel. Hur han har lyckats sköta den här förvandlingen väldigt skickligt och med små detaljer hela tiden. Putsa, avväga, utveckla. Mycket tack vare kanske bra rådgivare. Han har ju haft en liten stav omkring sig med lite äldre herrar som har gett honom lite råd och tips i hur man gör i alla olika sammanhang. Och jag tror att han har fått en säkerhet nu också som gör att han vågar öppna munnen kanske lite mera. Ja, gymägaren från Ockelbo har verkligen förvandlats sedan han träffade Victoria. Daniel har gått i prinsskola och fått lära sig hur han ska föra sig i de finare salongerna. Truckerkepsen är utbytt mot bakåtslickat hår och kläderna mer exklusiva än tidigare. Han ser ut som en normal brattkille från Stureplan eller från en kille som jobbar på advokatbyrå eller på en fondkommissionär eller på börsen. Och det är inget konstigt. Han smälter ju in och passar in. Nu är det bara några få veckor kvar till det kungliga bröllopet i Storkyrkan. Men vägen dit har ju inte varit helt problemfri för Victoria och Daniel. I nästa program tar vi reda på mer om kärlekssagan mellan de två. Ha det bra!